Dagens man i VM-friidrotten i Rom, en bulgar. Kristof Markov förbättrar sitt Europarekord i tresteg till 17,92. Bara 5 cm från Willie Banks världsrekord. Markov, guldmedaljör i särklass. Silvret till Conley i USA. Bronset till Shakirkin, Sovjet. Se Markovs enorma tre steg igen. God kväll. Dagens tre övriga världsmästare blev 400 meter damer, Bryskina, Sovjet, 49-38. 800 meter damer, Vodars, DDR, 1.55-26. Och diskus damer, Hellman, DDR, 71-62. Kort summering av de svenska insatserna i Rom idag. Varken Kjell Bystedt, 74,5 meter, eller Tore Gustafsson, 73,5 meter, räckte till final i slägga. Också Mide Hamrin missade finalen på 10 000 meter damer. Hon hade bara 23:e bästa tid i försöken. Kristina Wennberg noterade 56,91 på 400 häck för damer och gick till semifinal. Herrarna var redan framme i semifinal i den grenen. Där blev Thomas Nyberg femma i sitt heat och missade finalen trots personligt rekord med 49,03. Sven Nylanders semifinal kommer här. Då är de iväg. Stefan Nylander på första häcken går fint, öppnar fint där ute. Schmidt går väldigt bra, har redan sprungit i fatt och förbi nästan Patrick, amerikanen. Schmidt går oerhört fint, liksom Harris. Det är Harris och Schmidt som är de två främsta vid 200 meter. Nylander på yttern då, ja han hänger fortfarande med. Men det är oerhört jämnt som ni ser. Det är britten och kenianen på innen som är borta. Så det är sex gubbar. Och Nylander är väl näst sista av de sex som kommer in här nu. Nu måste Nylander öka om det ska kunna bli en VM-final för hans del. Det är amerikanen Harris. Och det är Schmidt. Och så kommer Nylander krigas på slutet. Men räcker det? Ja, det ska det väl kunna göra. Och svensk rekord så det bara sjunger om det för Nylander. Härligt löp utav Nylander på slutet. Han hade alltså krafter kvar. Det har han visat tidigare i liknande sammanhang. Inte minst i Helsingfors-VM där han kom som en kanon på slutet. För då räckte det ändå bara till en fjärde plats i finalen den gången. Här räckte det till tredje plats i heatet 48-46. Varmed han förbättrade sitt eget svenska rekord med 39 hundradelar. Final imorgon. Fotboll nu, med fyra man ur senare tiders A-landslagstrupper, förstärker OS-landslagets förbundskapten Benny Lennartsson sitt manskap inför de avgörande OS-kvalmatchen mot Ungern i Örebro nästa onsdag. De fyra är Anders Limpar, Stefan Pettersson, Lennart Nilsson och Roland Nilsson. Det blir ett bra lag av det. Tre svenska fotbollsspelare är denna vecka proffsaktuella för Napoli, Maradonas klubb, mästarklubben i Italien. Är det sant? Ja. Faktiskt. Skytteholms IP i Solna ikväll och derby mellan AIK och Hammarby i damernas division 1. Knappast miljön man förväntar sig att hitta proffsuppköpare från Napoli. Men där var de, bland det hundratalet åskådarna. Och de var här för att kontrollera de tre flickor som ska skriva på för Napoli och bli proffs i vinter i Italien. Den ene, nummer 7 här, Annette Nilsson, i forward och stor målskytt i Hammarby. Silen, som hon kallas, gjorde första målet ikväll och italienarna såg nöjda ut. Backlinjen förstärker Napoli med den här tjejen, Maria Molin, nummer 13. En flicka som betytt mycket för Hammarbys försvar den här säsongen. Mest överraskad av de tre tjejerna var Ann-Katrin Jansson. Hon är reserv i Hammarby och nu blir hon klubbkamrat med Maradona. Fast lönen är ju inte densamma. Det är äventyret som lockar och allting börjar på ett träningsläger i Frankrike. Det var Pietro Di Palma som är president för Napoli. Han tog kontakt med en av tjejerna som kan franska i klubben och frågade om vi ville komma och spela. Och då så funderade vi på det och så fick vi telefon. Vi bytte telefonnummer och så hörde vi av oss. Så blev det så. Napoli var fyra i ligan i fjol och nu siktar man högre. Fyra utlänningar får spela i ligan. Och italienarna har ögonen öppna bland fler svenska klubbar.
Manager Pietro Di Palma är värvningstagen. Noi siamo interessati alle ragazze che vogliono venire in Italia che possono far crescere il calcio femminile, soprattutto in Italia. Rena annonsen nästan. Pia Sundhage i Jitex i Göteborg har också fått ett konkret anbud från Napoli och hon bestämmer sig på onsdag. Motor nu. Sin tredje delseger i det brittiska Formel 3-mästerskapet vann idag Thomas Danielsson. Han ligger trea sammanlagt i mästerskapet där tre tävlingar återstår och har god chans att avancera. Mitt i natten stack en buss fylld av entusiaster av ett visst slag iväg från Karlstad till Norge. De skulle möta en världsmästare, för entusiasterna var traventusiaster. Allra bäst, Johansson, ett namn som klingar bra, särskilt i Förenta staterna. Kalle på trappa kallas han efter smeknamnet på sitt föräldrahem. Denna nu historiska värmländske travtränare tog sin första seger 1965 på Årjängsbanan. Nu har det blivit ytterligare 444, varav 43 med Kallit. Och... Familjen fanns där och mästaren uppvaktades också bland annat av hemmabanan Färjestad, Travsportförbundet, Nordmarkens travsällskap och Karlstad och Årjängs kommun. Vad betyder den här VM-segern för dig? Jo, det betyder mycket det. Dels i framtiden då med bra hästar, förstås. Kallit of Sweden wins the international! Har du nått ditt mål som travtränare nu? Nej, vi får väl fortsätta. Har jag hoppas att det blir... Dels får vi väl fortsätta ett år till med Kallit innan han blir översyns. Och det kanske blir nya fina hästar också. Har du någon ny Kallit på gång redan nu? Ja, det finns. Mottagandet avslutades med lunch i ett soligt Karlanda där både 41-årige världsmästare Johansson och 6-åringen Kallit växte upp. Kalle Johansson och Kallit är födda samma dag för övrigt, fast inte samma år. Kallit själv fick inte möta upp. Den fick gå direkt till Sverige och karantänsvistelse enligt bestämmelserna. Finland har fått en olycklig start i Kanada Cup. Efter premiärförlusten mot USA med 1-4 blir det strykt med exakt samma siffror mot Kanada, 1-4 alltså. I natt är det dags för 3 kronor mot USA, sänds i kanal 1-0-2-0-0. Agne Jälvik träffade Sveriges nyckelspelare före matchen. Vad vet Bengt-Åke Gustafsson om USA? Ja, de är ett duktig målvakt och mycket bra backar då. Och spelar väldigt defensivt, men det blir lite annat spel än mot ryssarna. De kommer att slå in och vi får verkligen hålla i deras första gubbar då, så våra backar får en extra sekund med pucken. Måste vi spela ett annat spel än det vi gjorde mot Sovjet? Ja, lite annorlunda måste vi spela. Vi kommer nog säkert få föra upp matchen lite mer, men jag tror att vi ska försöka inte gå bli för offensiv, utan försöka hålla vårt spel i alla fall och tvinga dem att blotta sig mot oss istället. Kan du lova att det inte blir någon svensk plattmatch i den här turneringen? Lova kan man aldrig göra, men vi ser fram emot resten av matcherna och det är USA som gäller nu och det är bara att ladda om batterierna och köra vidare. I natt alltså Sverige mot USA i Kanada Cup 02.00 i kanal 1. Imorgon VM i friidrott från klockan 16.25 och början i kanal 1 sedan växlingar. Sportnytt nya tiden 21.20 också kanal 1. Tipstjänst har haft datorfel idag och utdelning på tips och lotto föreligger därför icke ännu. Sportnytt här med slut. Hej hej.